God morgon mina kära vänner. Det känns så konstigt nu när jag bara lägger upp en vlogg i veckan och vi inte ses lika ofta. Men allt är bra med mig och jag hoppas att allt är bra med er. Idag så kommer jag typ bli nästan helt färdig med balkongen. Så himla taggad. Men jag ska faktiskt gå ut och mäta för att vi behöver köra och handla idag för att nätet tog slut, så vi behöver köpa mer nät. Och jag misstänker att vi nog behöver köpa en bräda till, men vi får se. Allt det här ska jag sätta upp idag för att det här är ramen som liksom ska vara mot fasaden. Jag behöver såga upp tre delar till. Och med det ungefära måttet jag har så går det inte att få ut tre delar av en bräda. Så jag kommer behöva köpa en till. Jag försöker prata lite tyst för att inte störa Sebbe han sover. Mindre än 5 kronor, då reparerar vi det. Om du behöver byta vindruta, då bjuder vi på en frilånebil. I måndags så var det vår bröllopsdag. Då hade vi varit gifta i ett år. Och om ni inte har sett alla bröllopsloggar som jag gjorde förra året så kan ni kolla in dem. Där är flera olika. Men vi var i alla fall på Reggio igår och jag har pizza för att fira. Och sen så firar vi också att Sebbe har gått på semester. Vi frågade faktiskt om att få lov att ta hem det som var kvar. För att vi hade typ så här halva pizzan kvar nästan. För att de var väldigt mäktiga. Alltså maten var så god. Här har vi dem. Där är min. Jag tog en som heter kantarellen. Så det var kantareller, det var svartkålschips. Det var någon ost, det var tryffel. Sjukt god var den. Och Sebbe tog någon salami. Där var typ gorgonzola och honung på. Mycket spännande. Men i alla fall, vi frågade om vi kunde ta med det. Alltså jag har aldrig gjort det på en restaurang. Vi har aldrig gjort det innan, så jag frågade om man kunde få lov att ta med resten av jobb bara. Får man göra det? Men Sebbe frågade och det gick bra. Så vi fick med resten hem. Och alltså, kolla så fina deras pizzakartonger var. Alltså så här ser stället ut. Det är liksom en liten målning av Reggio där vi åkte. Den var så fin så jag har klippt av den här. För att jag vill klistra in den här i min junk journal. Först tänkte jag att jag bara skulle klistra in den som den är. Men sen, alltså den kommer bli väldigt tjock för kartongen. Sidorna kommer bli väldigt tjocka. Så jag tänkte faktiskt att jag ska skanna in den här på min skrivare. Och sen skriva ut den. Men ja, det var väldigt trevligt. Dock så gillade jag inte, alltså särskilt var restaurangen gillade jag inte så mycket. Det var inte så mysigt ställe att sitta på. Och det var extremt högljutt. Alltså jag hörde typ ingenting av vad Sebbe sa. Liksom så här. Alltså jag tycker inte om att äta på ställe där det är så här är hög musik. Eller att det är väldigt... Alltså att ljudet från människor sprider sig väldigt mycket för att... Alltså vad är meningen med att äta med någon om man inte kan prata med varandra? Om man inte hör vad den andra säger? Lite så. Så jag gillade inte alltså själva restaurangen alls. Det var fint, men det var liksom inte nice ställe att sitta på. Men maten var otroligt god. Så om ni ska... Om ni vill äta liksom italienskt, de hade pasta och så massa annat. Men alltså just pizzorna, alltså de var... Så sjukt goda, så tips om ni vill äta Reggio i Helsingborg. Men vi ska värma upp dem här nu och äta dem till lunch. När vi ändå var ute och skulle handla allt virke så gick vi in om godiskristallen. Det är ändå länge sedan vi var där nu. Men jag tänkte jag ska visa mina absoluta favoriter.
som, alltså, jag är så besatt av de här. Men jag tror jag har pratat om dem innan. Men det är de här nötkräms pralinerna, men med delikat boll inuti. Alltså de här är så goda. Det är... Jag... ja, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det är så gott. Jag tog även en sån här. Jag har inte testat innan, men creamy peanut. Se om den är god. Men alltså de här. Det är det bästa som har hänt mänskligheten. Mm. Ja, vad var det? Alltså jag har skurit mig överallt. Innan när jag kom in det bara så här rann blod längs mina händer. Och typ på hela mitt ben. Det där nätet som vi köpte nu. Det var väldigt mycket skarpare än det andra jag använt. Hela tiden har jag så här försökt klippa igenom. Och sen så. Alltså jag har ju använt en vanlig sax. För jag har ingen så här knipsare. Alltså jag måste köpa det för saxen är helt sönder nu. Men nu var den liksom så dålig så jag kom knappt igenom. Jag bara så skar upp händerna och spruta blod. Mindre bra. Nu ska jag bara måla det sista. De sista baksidorna. Och så ska det få torka typ i en timme. Och sen så ska vi sätta upp det. Vi hämtar ju ut det här nätet idag också, som är till balkongen. Jag ville liksom inte ha något så här metallnät i taket, för att det hade varit lite jobbigare att lösa. Så jag valde att ta samma nät som mina föräldrar hade använt när de byggde in mer av sin... terrass. De hade använt typ såhär något tygnät som verkade stadigt och bra. Så jag har beställt något liknande från Laxen specialnät. Så det såg ut så här. Svart och så ja, ganska tätt nät. Och det skulle vara så här speciellt typ UV-skyddat och sånt så att det skulle och längre hållbarhet. Svart nylon. Den här är 2x5 meter. Alltså ni anar inte hur skönt det ska bli att bli färdig med det här bygget. Det här har tagit jättemycket längre tid än vad jag egentligen hade tänkt mig från början. Bygget har varit väldigt väderberoende. Jag har ju liksom inte kunnat göra det på något annat ställe än ute på balkongen. Och särskilt när jag har målat och sånt här så har det ju liksom fått vara ute på balkongen. Och vi hade ju cirka 1,5 månader där det regnade konstant varenda dag. Då fick jag ju liksom sätta hela projektet på paus. Och sen har jag också haft jättemycket att göra jobbmässigt liksom. Så det har ju liksom så här skjutits upp väldigt mycket. Och absolut inte blivit klart när jag tänkte att det skulle bli klart. Men nu är det. Nu är det nära. Och alltså jag känner mig fan väldigt nöjd. Det har blivit mycket bättre än vad jag har tänkt mig. För jag var väldigt orolig att det skulle bli typ alldeles för vingligt och inte tillräckligt rejält. Och att det liksom inte skulle... Ja, men jag var typ rädd för att det skulle flyga iväg. Men det är väldigt bra och stabilt och rejält. Och jag tycker jag har fått ihop det på ett bra sätt.
Jag är nöjd med min insats. Det är klart du har. Du är jätteduktig. Tack. Vad ska du ta för godisbit? Jag vet inte. Nej. Jag kan testa på en sån här. En dumla päron. Ja, men du också har ett och två. Nej, tack. Jag tycker inte om dumla. Du kan inte gilla dumla. Nej, men det fastnar i tänderna. Åh, gud vad jag är törstig. Uh-huh. Ja, men det är jättevarmt ute. Mm. Och sen solen steker på oss och så. Ja. Har du smakat in dig? Nej, det har jag glömt. Nej. Oj, oj. Ska jag föra? Vadå, våra armar? Ja. Mm. Tänk om jag hade varit så brun som jag alltid varit då. Ja. Jag vill se det efter vår mogel, för jag hade varit jämför då. Alltså, vi hade inte kunnat stå bredvid varandra. Nej, jag hade sett så konstigt. Det hade sett så dumt ut. Det här är på sommarvänna för mig. Ja. Jag fattar inte hur du ska göra med taket. Men detta är taket. Ja, men... Vad sitter jag fast i? Du ska bara sitta fast i Europa. Nej, men jag satt så här små krokar på utsidan längs med hela vägen. Mm. Så vi fäster denna i krokarna. Mm. Så sitter den ju. Okay. Jag har suttit och funderat lite på vad jag ska göra nästa vecka. Alltså det gör så stor skillnad att bara ladda upp en vlogg i veckan. Alltså det är typ en hel dag extra. Nej, det är mer. Det är 2 hela dagar extra som jag får. Som jag då tekniskt sett inte har någonting att göra på. Så jag är helt här, jag bara har hur mycket fritid som helst. Vilket känns liksom jättekonstigt. Så jag är helt här, jag har så mycket valmöjlighet på vad jag kan göra. Men alltså det ska vara jättefint väder. Varmt och sol. Så jag har faktiskt tänkt att jag ska bara ha en sak planerad. På tisdagen så ska vi åka till Mölle. Vi ska gå på Mölle krukmakeri, vi ska kolla där och vi ska äta där. För vi har hört att det ska vara väldigt god mat och jag har velat äta där i flera år. Och sen typ såhär, gå runt i Mölle och titta och sånt där, jättefint. Så det ska vi göra på tisdagen. Men sen så har vi inte direkt någonting planerat. Jag ska redigera på måndagen så den dagen går bort. Jag behöver spela in lite så det är någon annan dag som går bort. Men annars så har jag... sen behöver jag vlogga lite. Men annars har jag 2 hela dagar. Som jag så här i princip kan göra vad jag vill på. Jag tänkte faktiskt, jag tror jag ska ta mig till stranden. Och så tänker jag ska ha med mig en bok. Jag börjar på en ny bok nu. Jag har hunnit läsa 2 hela böcker sen jag köpte böckerna. Jag har mina böcker här inne i det här lilla skåpet. Men de jag har läst, det är När kräftorna sjunger. Den här gav jag 5 av 5, jag tyckte den här var jättebra. Filmen hade jag ju redan sett innan och den tyckte var bra. Men boken var liksom ännu bättre. Den tyckte jag om väldigt mycket. Den läste jag på 2 kvällar typ. Det gick snabbt. Sen efter det så läste jag denna, Stöld. Och den här tyckte jag också om jättemycket. Den här har jag gett 4 av 5 stjärnor. Jag skriver upp i min journal. Så här, har satt bild på böckerna och sen skriver ett betyg under 10, så att jag kommer ihåg vad jag tyckte. Den här tyckte jag var väldigt intressant. Och jag kände att jag fick mer en inblick i samernas liv. Som jag har inte vetat så mycket om det innan. Vilket inte kanske är så konstigt eftersom jag bor i Skåne. Men ja, mer inblick i kulturen och hur dåligt vi behandlar samer. Så den här tycker jag faktiskt att... ni borde ta och läsa. Så de har jag hunnit läsa. Nu har jag ju börjat på Utvandrarna. Och jag har inte kommit jättelångt. Den boken tar lite längre tid att läsa. För att typ alla så här dialoger är skrivet på typ så här gammal småländska. Jag fattar typ ingenting. Så man får så här läsa om det många gånger. Och bara, vad fan står det? Och det är lite så här typ. Vad ska man säga? Typ gammaldags svenska. Ibland. Så mycket så här ord och typ uttryck som man kanske vanligtvis inte är så van vid. Så det tar lite längre tid att läsa. För jag, annars så här, jag läser väldigt snabbt. Men den här boken gör jag inte det. För att det är så mycket som liksom så här, typ är nytt och som jag inte är van att se vid. Så jag bara så här behöver typ läsa extra långsamt. Men än så länge så har det varit bra. Jag har ju 3 böcker till att läsa sen när jag läst Utvandrarna. Och jag har ju köpt Invandrarna, så jag har ju den redo. Och sen så behöver jag köpa de andra 2. Men som sagt, jag tror att det kommer ta lite längre tid att gå igenom hela den serien. För att
Eller ja, jag kanske vänjer mig lite mer vid språket efter ett tag. Men just nu så går det lite segt. Jag kom typ ur min röda tråd. Men jag tror jag snackade om att jag ville åka till stranden. Och det var därför jag kom in på böckerna. Att jag ska ta med mig en bok och läsa. Och typ ha med någon liten picknick. Och bara så här vara på stranden i några timmar. Och bada och njuta av min ensamhet. För jag har också tillgång till bilen nu. För Sebbe har gått på semester. Det gjorde han igår. Så bilen kommer liksom så här inte användas. Så jag kommer kunna ta bilen. Och då kan jag åka till en av mina favoritstränder här. Som inte ligger allt för långt bort från där vi bor. Det tar typ så här 10 minuter att köra. Och sen på fel håll. Förstår. Vadå? Vad ska du nu klaga på? Vad ska du klaga på? Kan bara göra en i taget. Nej, så då slår ju den i. Men, den slår ju i skruven. Men om du inte stoppar i båda i hålen samtidigt, utan du gör en i taget. Men då kommer ju den bli sned. Varför? För att om man bara skruvar i den ena, då kommer ju pinnen dra sig åt det hålet till skruven. Ja. Så jag måste ta lite i taget så att den kommer in. Okej. Okay. Så att det blir rakt. Ja, men då så. Ja. Som spelar USA och Puerto Rico. Mm. Ni ska få lite så här mini-uppdatering på hur det ser ut här just nu. Vi har fått upp alla delarna där plus den delen här. Här är helt öppet och det är det jag ska såga ut nu. Och sen då har vi den här delen som också har kommit på plats. Alltså gud vad skönt det är att det är så nära att det är färdigt nu. Jag har sett mina bröder här som jag har sågat ut. Och sen så har jag tagit en extra för att det var en ganska stor glipa på den högra sidan. Så alltså jag tänker att jag vill sätta en liksom bräda bakom så att glipan stängs igen. Så ska jag bara liksom skruva på den på ett snyggt sätt så att de inte kan komma ut där i sidan. Det som är kvar nu är att jag ska slipa och lasera de där som jag sågat ut. Förhoppningsvis ska jag göra det imorgon. Jag tror kanske inte för att det står att det ska regna imorgon. Men det är den enda dagen det ska regna i så fall. Så i så fall får jag ta det på måndag då. Så ska det få torka och bli färdigt. Och sen ska jag sätta ihop den delen där. Den lilla sektionen. Och sen ska jag bara skruva ihop allting. Och sätta fast då den där brädan för glipan. Och sen så ska vi trä över det där nätet som jag visade innan. Och sen så ska vi häfta fast längs med fasaden på då det vi har vi. Vadå vi? Det är jag som har byggt. Det jag har byggt där bakom. Och sen till sist ska jag sätta fast den sista pinnen som ligger där ute. Som kommer gå ovanför dörren så liksom allting sitter ihop i en kvadrat. Jag kände att det var mer säkert att göra på det sättet. För att då är det liksom allting sitter ihop.
Det känns lite som att det är säkrat till fasaden även fast det inte är det. Oavsett om man liksom bor i en hyreslägenhet eller om man bor i en bostadsrätt så brukar man ju inte få lov att röra fasaden av ganska självklara anledningar. Så det var typ min lösning på det. Men jag tycker det känns stabilt och kraftigt och bra och vi bor liksom i en stad där det blåser mycket. Så jag ville att det liksom verkligen ska klara av ordentlig blåst. Här är ju liksom storm var varannan dag. Och det var ju lite av en challenge eftersom vi bor högst upp och inte har någonting ovanför oss. Så därför ville jag vara extra noga med att liksom få det att stå rejält. Och sen så har jag ju också även valt att göra det i lite olika sektioner som kanske kan verka lite onödiga. Men vi vet om att de eventuellt ska byta fönster och dörrar här inom en snar framtid. Och jag vet inte riktigt om vi kan ha kvar det då där ute. Och då vill jag liksom kunna plocka ner det på ett sätt så att jag kan sätta upp det sen igen. Förhoppningsvis i nästa vlogg ni ser här på kanalen så får ni se slutresultatet. Och innan någon frågar. Alltså jag har filmat hela den här processen. Allt. Från att jag la ut trallen till att jag började. Alltså så här, från första idé. Jag har filmat allting. Jag har sparat allting. Jag ska bara redigera ihop det till en bra video. Och jag har också tänkt att jag ska ha med delen. Ja, jag tror nog det. Jag får se lite hur jag gör, hur lång det blir och så här. Men jag ska nog kanske eventuellt också ha med delen där jag gör om våra utemöbler. För jag behöver såga till dem för att de är lite för stora och så. Så det kommer komma en hel liksom dedikerad video på hur jag har gjort allting. Och jag har försökt att liksom förklara allting jag gör så pedagogiskt som möjligt. Jag ska även spela in ytterligare en del där jag liksom så här sitter och pratar om allting så att allt hänger ihop. Och jag ska försöka göra det så bra som möjligt. Men ja, det kommer ta lite tid att filma in de andra delarna och sen så ska jag redigera ihop det och ja. Så det kommer komma när det kommer. Jag lovar ingenting om när det blir färdigt. Men som ni vet, det kommer komma en liksom djupgående video på hur jag har gjort. Nu ska jag göra min overnight oats. Jag glömde det igår. Så jag hade ingen frukost i morse. Självklart så behöver vi ju havregryn. Det är ju liksom the main ingrediens här. Nu gör jag till 4 portioner. Så det blir liksom 2 där, 2 där. Nästa ingrediens är chiafrön. Jag tar 3 teskedar. 1, 2, 3. Havremjölken höftar jag lite. Jag tror typ så att så här, de kan suga åt sig lite av vätskan. Ska jag blanda ihop det här. Jag ska ha i grekisk yoghurt sen så jag vill liksom inte ta alldeles för mycket heller för den kommer ju liksom hjälpa till att göra det krämigt också. Så de här ska jag bara låta stå här en liten stund, typ så här 10 minuter kanske så att det får suga upp sig så att jag mer såhär ser typ hur mycket grekisk yoghurt jag behöver lägga i om en stund. Jag har ju ätit havregrynsgröt ett tag till frukost. Och det har, ja, fungerat helt okej. Men jag, alltså såhär vissa dagar, jag orkar inte ställa mig på morgonen och såhär göra gröt. Nu gör jag ju havregrynsgröten i mikron men liksom det tar ändå sin lilla tid och alltså så här på morgnarna, jag är så jävla omotiverad till allting. Så jag behöver liksom någonting som jag bara så här kan plocka fram och bara äta direkt. Jag orkar inte stå och hålla på med grejer. Jag orkar liksom knappt ens bre en macka. Och då blir det liksom bara att jag inte äter någonting, vilket är liksom jättedumt. Och jag har varit väldigt anti overnight oats för att jag har testat att göra det innan och jag har inte tyckt om det, men då har jag inte haft i grekisk yoghurt så de gångerna har jag tyckt att det har varit jätteäckligt, typ någon jävla torrfoder hästmat typ har det smakat som. Men så hittade jag ett recept, jag tror det var på Arla, med såhär kokosboll overnight oats, så tänkte jag
Det lät lite gott. Så jag testade och så körde jag då med grekisk yoghurt. Och då blir det jättemycket mer krämigt. Jag tycker havregrynen blir mjukare. Och ja, det har inte den här lika äckliga konsistensen. Och sen så har jag kört att jag tar en halv banan som jag skivar upp och lägger ovanpå. Och så äter jag det tillsammans. Så det har faktiskt varit jättegott. Så om ni vill testa någon ny frukost som liksom så här också är färdig. Som ni bara kan plocka fram och bara äta. Så testa det här för, ja, som sagt, jag har faktiskt tyckt att det här var väldigt gott. Jag har börjat se en serie som jag faktiskt har sett innan. Så när jag sitter och redigerar och så här och bara klipper innan jag börjar lägga till ljud och sånt här. Då tycker jag om att titta på någonting, antingen på YouTube eller jag ser någon serie eller liknande. Bara för att ha någonting i bakgrunden igång. För att annars kan jag liksom inte koncentrera mig lika bra. Så jag har börjat kolla på The Handmaid's Tale igen. Jag har sett den en gång innan. Så nu är den liksom så här bra att ha igång i bakgrunden när jag gör grejer. Just nu är jag på säsong 2, avsnitt 3. Jag vill jättegärna läsa böckerna. Jag funderar på om jag ska köpa dem sen också. För det finns 2 eller 3 böcker tror jag. Som då The Handmaid's Tale är baserat på. Och jag jag skulle vilja läsa dem. Nu har havregrynen typ absorberat upp all vätska. Så kör vi lite grekisk yoghurt. Det är den här jag använder. Typ 1, 2 sådär ungefär. 1, 2 What the fuck? Sebbe, jag behöver hjälp. Sebbe, det är akut. Det är akut. Hela dörren ramlade av. Alltså jag skulle bara dra ut den lådan där. Så kom jag åt den där och då ramlade hela jävla dörren av. Så jag märkte ju det att den är lite sönder. Så ser jag ska bara fäla med alla det. För det var inte så bra. Så jag tar en matsked. Sådär. För att göra det här sött och gott så använder jag bulk. Sån här. Zero calorie syrup. Det här är maple syrup. De här finns i massa olika smaker. Vi har den som är typ så här smörkola. Den är nästan slut. Alltså den är så god. Om det är någonting ni ska köpa från bulk så är det deras såna här sirapor. För de är jättegoda. Jag tar faktiskt ganska mycket av de här. Och då smakar det typ som att det här är en kaka. Så är det bara till att röra ihop det här ordentligt. Som sagt, jättesmidigt att bara så här ta en kväll, göra 4 portioner, sen sätta in i kylskåpet och ha. Så behöver man liksom inte tänka på fokusen. Så ser det ut så här när det är klart. Alltså, de här märkena som ni ser här. Det är myggbett. Och jag har sån här märke överallt. Alltså det här ser illa ut. Men då ska ni se min rygg. Alltså den ser hemskt ut. Jag har fått massa myggbett nu också på benen. Alltså jag reagerar så dåligt på det. Blir lite svullen och jävligt. Försvinner inte heller. Det här var ändå ett tag sedan nu. Jag har absolut ingenting mer att dela med mig av. Så därför var slutet på vloggen. Ni får ha det så jättebra så ses vi om en vecka igen. Hejdå!